Hej och välkomna till Elin bakar kakor. Idag har jag fullkläder på mig som vanligt och nu ska jag sätta händerna som vanligt. Vi ska baka sockerkaka. Jag tänker nu så här, för fan vad tråkigt att du måste sockerkaka. Men då känner jag så här. Fuck you som tycker så, för att ni har slagit på att programmen är för långa och sockerkaka går snabbt. 75 gram smör ska man ha i nu. Så för er som, ja, jag tror ni vet hur man mäter. Annars får ni fråga mamma och pappa, för att jag inte går igenom. Så här ska vi smälta. Nu ska vi knäcka 3 ägg. Nu ska vi knäcka 3 ägg. Oj. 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 Vaniljsocker. Waka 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 nika poo poo poo. Kolla, här har vi brödsmörten på. Och nu ska vi hälla i smeten. Precis. Men jag tror inte det spelar någon roll. Hej allihopa. Ni har ställt in kakan i ugnen. Där ska den stå i 40 minuter. Har ni tänkt på att hösten har kommit nu? Därför så tänkte jag att vi ska plocka några höstlöv till sockerkaka. Här har vi lite höstlöv som jag har plockat. Nu har vi tagit ut sockerkaka och den ser jättefin ut. Åh, ser ni vad vackert det blev med höstlöven till kakan? Man ser genast att det är höst. Den var jättegod. Ser du?